Palme. Jag kommer se honom Palme. Ja. Det var bara att han hamnade lite efter. Det var den här kursen jag var iväg på då. Jag var så jävla trött så jag tror jag sov ett helt dygn när jag kommer tillbaka. Det var ju ungefär som Jakob ungefär. Typ. Eller lite yngre förresten var jag då. Ungefär som dig kanske, Jocke. Ja, men i alla fall då var det så att det var en jag har tänkt många gånger på det alltså. Inne där i rummet där i huset, där i stora huset det var en typ där, en rätt så kraftig tjock typ. Som snackade så in i helvete. Han snackade och han hade massa åsikter om allting. Och jag har tänkt på det här, om det kan ha varit Göran Persson alltså. Det måste vara Göran Persson. Om han var tjock så måste vara det. Ja, för han snackade. Och det var ju alltså... Jag är alltså 1 år äldre än Göran Persson. Han är född 49. Så det kan mycket väl ha varit han.